Uppgift nummer tre, ge ett exempel på en punkt som ligger i det området som beskrivs av olikheten. Jag pratar för mycket där ute igen. Så har vi 2y, så tar vi 4x. Här är större eller lika med 8. Så om vi tar 2y, så tar vi 4x. Lika med 8, så har vi x och y. När x är 0. När x är 0, så 8 dividerar med 2 är 4. När y är 0, så har vi 8 dividerar med negativ 4 är negativ 2. Ja, men jag har ingen negativ just nu. Vi ska se. Om jag har... två då istället. X är 2. Så har vi 2y. Så tar det här med 4 multiplicerar med 2. Är lika med 8. Så 2y är lika med 8 plus 8. Det är 16. Det blir 8. Okej, okay, kanske det är lättare. Så 0 och 4. 1, 2, 3, 4. Där är den. Och sen skulle vi ha 2 och 8. 4. Här är 2. 4, 5, 6, 7, 8. Där är det. Vi kan tänka där också. När 1. X är lika med 1. Då blir det 6. Så här är min linje då. Ungefär i alla fall. Och sen fortsätter så. Okej, vad är frågan här? Ge ett exempel på en punkt som ligger i det område som beskrivs av olikheten. Motivera ett svar. 2y minus 4x är större eller lika med 8. Så det betyder här område. Jag ska skriva gul i den. Den här som vi pratar om. Okej, vit i eran, men nu är det gul för mig. Så alla punkter som finns i den området är det. Vill ni skriva en, så att ni har en. Så den är en punkt, den är en punkt. Den där är en punkt, den där är en punkt. Allihopa som finns i den. Så, och mycket mer. Okej?